Hej! De flesta av er vet ju att jag är så långt bort från en beautyvloggare som man kan komma. Okej, kanske inte så långt bort man kan komma, men... Jävligt långt bort i alla fall. Och jag tänker ju att man vet ju inte om man är bra på någonting förrän man har testat det. Så... Ni kanske fattar vad jag vill komma med det här. Jag ska försöka bli den ultimata beauty-youtuber. Vad håller jag på med? Jag börjar tro att jag är i någon kris eller någonting. Jag tänkte testa på de topp tre sakerna man behöver göra på sin kanal för att bli kategoriserad inom style. Ja. Alltså så ska jag göra en makeup tutorial, en haul och en testar beauty hacks. Så efter denna video så kan väl ni typ avgöra om jag ska byta bana och bli en beautyguru, vad man nu kallar sig. Ni får helt enkelt se om jag passar att hålla på med beauty. Så nu drar vi igång med makeup tutorial. Ja, nu. My mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. Så för den här looken så tänkte jag köra på en winged cat eyeliner going out with friends night out party night look. Cringe. Så då tänker jag komma lite närmare här så att ni ser vad jag gör med min makeup. Säger man makeup eller säger man smink? Jag kommer vara helt ofokus hela tiden här. Då börjar vi då med eyelinen och jag använder den här från Isadora. Waterproof, pluff. Jag får ryckningar i mina ögonbryn. Det creasar sig här, det är för att det är en jävla bastu här inne. Det känns inte som att ni ser. Klockan är 5 och jag ska ut och ta en drink nu. Det är torsdag. Ja, men jag tar en drink ändå fast det är torsdag, man får faktiskt göra det. Plus amen alkoholik. Så jag ska ha det här sminket nu när jag ska ut på det här stället. But it can't go wrong, you know. Nu ska vi använda den här bajs-saken. Tala om bajs, jag är fucking bajsnödig. Och nu ska vi sätta på de här lösögonfransarna som är väldigt risiga och använda för mycket. Och det tänker jag visa för att jag är en väldigt bra makeup-guru som går iväg och gör sakerna utanför kameran. Mm. Så nu tänker jag göra det. Nu! Medan jag väntar på att limmet ska torka så ska jag göra min bronzer. Så att jag kommer upp ett steg på blekhetsskalan i alla fall. Och då tar man en sån här borste och så tar man den här. Och då tar man den här. Fast så ska man göra det lite bra också. Man typ gnuggar in det i huden så att det aldrig kan gå bort från ens hud. Sen så brukar jag ta lite här. Så att min dubbelhaka blir lite mindre. Jag har helt glömt bort mina ögonbryn, what the fuck. Då tar man en sån här som inte har någon lock för att jag har tappat den. Och sedan en sån här som kommer med den här. Och så tar man färg på borsten. Och sen så drar man två streck. Så blir det ett ögonbryn, två ögonbryn. Och nu sist så tar vi då ett läppstift som är slut. Och då har vi då the completed Catwoman night out eyeliner look. Tack för mig! Jag skäms lite smått, varför gör jag det här på internet? Vi testar på haulen, okej? Hej allihopa och välkomna till min beauty-kanal. Jag har då varit och shoppat lite grann. På ICA. Och då ska vi se, då har jag ju köpt lite hårspray, proffs. Det är jättebra, jag rekommenderar det verkligen. Sedan köpte jag då ett bronzer från ett märke. Jag rekommenderar det märket. Lite kaffefilter. Och sedan har jag också köpt ett coverstick från Coverstick. Och sen så har vi då... Det var allt. Hoppas ni gillade min haul. Jag är som gjord för det här alltså. Okej, vi testar på den sista grejen som jag faktiskt tror kan vara lite kul att ha med. Alltså, jag har velat göra det här i en riktig video. Riktig video. Testa på beauty hacks. Så det här ska faktiskt bli roligt. Vi kör! Hej, nu ska jag testa 3 stycken beauty hacks. Och det första hacket jag ska testa är alltså att jag ska torka mig själv i ansiktet med toapapper. Kul va? Nej, men till det här hacket behöver man alltså toapapper. Och det ska vi ska dela på det här. Hallå? Så, då ska vi alltså använda det här toapappret till att ta bort glansen i mitt ansikte. Vi ska alltså trycka det här på mitt ansikte och ta bort min svett. Oh, hej! Vad nära du är, men okej, hej. Då tar vi det här så bara... Alltså det här kommer ju bara ta bort sminket.
Jag var inte så jätteglansig så att det tog inte bort så mycket, men nu går vi över till nästa hack, okej? Hack nummer två, så ska jag testa att göra en full volume ponytail. Jag ska göra så det ser ut som att jag har fylligare hår genom att göra en special hästsvans. Så till det behöver man två gummisnoddar. Ja. Man ska göra två tofsar. Va? För det första så passar inte jag i hästsvans, så det här kommer bara se fult ut vilket som. Och sen så tar vi en till och gör en till tofs här under. Alltså va? Det ser ut som att jag har aslångt hår, titta! Det ser ut som att jag har aslångt hår! Men om jag står från sidan då fattar man väl att det är två, eller? Om man typ skulle ta en bild. Alltså då ser det ut som att jag har jättelångt hår. Ja, alltså jag var typ imponerad. Nu i det sista beautyhacket så ska vi göra våra bröst större. Ja, precis. Du och jag. För att make our boobies big. I have only this thing to roll with. Okej, nu kör vi då. Alltså jag ska ut sen. Ska jag gå så här då? Alltså va? Vad fan är det här? Det här är jättefult. Jag vill inte ha stora bröst, jag vill ha små! Du, det här vart inte så bra. Is this good enough? Is this good enough for you? Varför pratar jag engelska? Jag är inte internationell. Okej, det ser bara ut som att jag har solat. Det ser inte ens ut som jag har solat, det ser ut som jag har... Det ser ut som jag har diarré på mig. Ja men det där var ju jättetrevligt hörni. Tycker ni att jag passar som en beauty-youtubare? Jag vet redan svaret, ni behöver inte svara på det, okej? Men tyckte ni ändå att den här videon var lite underhållande på något sätt? Och att ni tyckte den kanske var lite bra? Så får ni gärna gilla, kommentera och prenumerera på min kanal. För alltså, vi är 4000 nu på den här kanalen. Jag fattar inte. Hallå! Jag fattar inte, var kommer ni ifrån? Finns det 4000 människor i världen? Jag förstår inte. Varför leker jag osmart? Men ni får ha det så bra, så ses vi i nästa veckas video. Tode!